Vilket tal är x? Kan börja med a. Det här är en aria. Det betyder att vi har x multiplicerat med x är lika med 49. Och vi vet att x upphöjt till 2 är lika med 7 upphöjt till 2. Därför att 49 är 7 multiplicerat med 7. Så ser ni redan att basen är 7. Så x måste vara 7. Vill du visa den med riktigt hur man löser den med en ekvation så har du x upphöjt till 2 är lika med 49. Då har du x upphöjt till 2 är lika med 7 upphöjt till 2. Och sen tar du roten ur till båda. De tar varandra. Tar varandra så har vi x är lika med 7. Om du vill visa riktigt ekvationslösning. Men det duger just nu den här. Du inser att basen upphöjt till 2 och basen upphöjt till 2, det måste vara lika. Så x måste vara 7. B. Då har vi exakt samma, så har vi x multiplicerat med x är lika med 0,25. Jag glömde att säga centimeter där. Då har vi x upphöjt till 2. Det är 2 decimal. Det betyder att vi har 0,5 multiplicerat med 0,5. Det är också 0,25. Så x upphöjt till 2 är lika med 0,5 upphöjt till 2. Det vill säga x måste vara 0,5 centimeter. Som jag har sagt innan så har vi x upphöjt till 2 är lika med 0,5. Tar vi roten ur till båda. 0,5 upphöjt till 2. De tar varandra. Då är det x är lika med 0,5.